Yo, Jocke Olsson här, står på Heden i Göteborg. Vi har tagit oss hit för Adrenaline City Cup som kommer gå av stapeln fredag lördag i Göteborg på Heden såklart. Annars hade det varit någon annanstans. Nu är vi inte det. Alla kommer vara här, alla som är något. Linus Sjöholm är mitt uppe i att bygga den här grymma banan som kommer vara en av de bästa någonsin som har varit i tävlingsmässigt i Sverige. Vi ska ta lite snack med honom, men först och främst så vill jag förklara hur viktigt det är för er att komma hit på fredag och lördag, stötta de här, skrika, kasta saker, tycka allt är sjukt fett, för det är precis vad det kommer vara, sjukt fett. Nu ska vi snacka lite med Linus och se vad han tror att det här kan barka i helgen. Fan, det där gapet, droppet, är ju inte litet alltså. Skit i det, vi snackar med Linus. Det är rätt många riktigt bra åkare som kommer. Martin Söderström kommer här, självklart kommer ju Ristors team här, Riders var här, Anton Tillander och Max Fredriksson kommer här. Och många andra, en del utländska. Sen har vi Linus Sjöholm. Nej, inte mig. Tjena Linus, är det bra? Ja, det är fint. Själv då? Jo, det är lugnt. Vad tror du, berätta. Fan, du håller på att bygga upp allting här nu. Ja, vi har varit här sedan igår, eller de kom med jorden i lördags då, idag är det tisdag. Nej, tisdag. Jo, tisdag, ja. Ja. Och ja, vi jobbar på för fullt och nu har vi äntligen fått upp. Stepdownen är i stort sett klar, första hoppet är i stort sett klart också. Farsan sitter där i maskinen och kör för fullt, så nej, jag tror det kommer bli fett. Du känner dig lugn, allt ser sjukt stort ut. Det kommer bli bra drag känns som. Ja, det kommer nog bli fett. Och du sa fett två gånger nu, det var fett. En tredje gång för det också. Ja, men grejen är alltså, Sverige har ju saknat en tävling som är på internationell nivå. Nu har det äntligen varit två stycken som har tagit tag i och jobbat med sponsorer och fått möjligheterna. Och så fick jag förfrågan om jag kunde bygga banan och allt det där. Och jag tackade ja till den då. Ja, det kan jag förstå. Nu måste vi... Och jag har redan sagt att det här kommer bli sjukt fett. Ja. Och att det kommer vara hur mycket bra folk som helst här. Kan vi lova det till alla som ser det här klippet från och med ikväll fram till på lördag att alla måste komma hit? Ja, det kommer bli sjukt fett, så... Ni måste komma hit och titta på det här på lördag. Fredag också är det. Fredag och lördag är det. Fredag och lördag. På fredag är det bäst trick. Och då kommer det funka så här att vi delar ut lite cash till de som gör feta tricks. Det är inte bara den som gör feta trick, utan gör någon en fet superseater. 500 till han kanske eller något sånt där. Så att fredag och lördag, då smäller det. Så vi har alltså gjort så att det ska vara sjukt kul för åkarna, vilket innebär att det blir fetare för publiken. Det är typ det vi jobbar på. Precis. Så att... Jag säger bara yeah. Fan vad fett. Då ska vi se Linus och alla andra köra på fredag och lördag. Alla måste vara här, bara så ni vet. Ristore TV, Jocke Olsson kör. Brah!